släcker alla lamporna och sen kommer alla tusen nålarna. Ja, de säger att det här är bra för oss. Vill du följa eller spikas på ett kors? För de räknar alla dårarna. Vad är frihet? Vad är frihet? Vad är frihet? Vad är frihet? Så du sitter fast i bruset varje dag och du låtsas att din plats i kön är bra. Snart kan vad som helst förföra dig. Det finns de som flyger fria i sin bur. Det finns fria som är fångade som djur. När allt blir tyst kan ingen höra dig. Vad är fri? Årets vinter har alltså inte varit den bästa. Snön har varit väldigt sällsynt. Vi har sett mycket bar mark. Men först i natt så kom den första riktiga snön. Alla i byn blev ytterst glada. Se hur vacker naturen är med lite snö. Och för att hedra snön så har vi då Filip som ska åka ett åk i våra nya skidanläggning. Filip, hur känns det här? Ja, för jävligt. Men vad gör man? Föddes i Sverige. Vi har helt enkelt ner bara. När anlades den här skidanläggningen för första gången? Ja, det var så här 30 minuter. 30 minuter sen? Nej, det var förresten 30 minuter sen. 29 minuter sen. 29 minuter sen. 29. Filip Eriksson ska nu göra ett dödsåk. Premiäråk i backen. Filip? Ja. Vad har du att säga inför det här åket? Jag har ingenting att säga. Fast nu hade jag någonting att säga. Fast nu menar jag inte. Fast nu sa jag ändå. Fast jag inte hade någonting att säga. Är du rädd? Ja. Ja. Lite. Jag välkomnar dig. Varsågod. Men innan jag åker. Hastighetsgränsen i min rumpa. Då kör jag 27. Du ska köra snabbare. Alltså jag kör S. Okej, vänta. Kör! Det är bra, kör snabbare. Nej, det får du gå upp. Vad är det här? Du får möta, då är viktigt att ta dig upp. Ah! Det går inte det du håller på med. Hallå! Hola! Hola. Thank you.
kan inte hålla i längre! Åh nej! Det här är alltså väldigt sällsynt. Det där ser vi inte ofta. Kom här, här ligger han. Vi ska se om han är vaken. Åh, varmt det är! Hallå, hej. Tjena. Kan vi prata lite? Vill du ta lite? Ja, det är det. Här ligger du och solar, ser jag. Ja, det ser jävla varmt. Det är varmt. Det ser väldigt kallt ut. Fan, du vet att det är minusgrader. Kanske minus 5 grader i luften. Fan, det är för att det är jävligt. Och här ligger du t-shirt. Åh, oh shit, vad varmt det är. Det ser lite kallt ut. Det är skitvarmt. Okej. Okay. Brukar du ligga där ofta? Jämt här. Jämt? Ja. Jag skulle säga att det där ska vara. Fan, vad varmt det är. Dags att ta en dopp kanske. Visst. Så jävla varmt det är ändå så gör. Jag tar en kalsong här för att försöka dicka lite grann. Nej, det är ballen. Det är bra där. Okej. Okay. Tack. Varsågod. Vad heter du förresten? Filip heter jag. Bra det. Här har du. Ja, nu är det dags att bli. Vad är frihet? Vad är frihet? Fast i bruset var... Ja, hur ska du då sammanfatta den här vintern? Jag skulle nog säga för jävligt. Filip har till och med legat på stranden och badat. Man kan säga att den här vintern var 1 centimeter varm. Två för mig.